Jag ligger i en professorovet och njuter. Det kommer 25 mm regn, når inte skuggan utan. Innan det torkar upp, jag förstår honom med. Katter, de är lite sådär vattenskygga, vet du. Vi ska gå ut och ge fåglar lite mat så de håller igång där ute, så det är lite att titta på. De flygande stekarna, vet du. Det är kråkor och det är nötskriker och det är skater. Lägger man ut lite kattmat med där ute, då jävlar, vet du. Då. Ska se, lägga ut kameran också. Men det är så mycket redigering där man håller på. Det är dåliga kameror. Det blåser det lite så går de igång. Eller också en fågel som svischar förbi så startar filmen. Det tar ju foto först och film sen. En gardering. Och då blir det mycket att ta bort om man ska... Man ska ta bort det som inte är något. Man skulle ha en sån här rörelse med värme. Militären har ju såna, vet du. Nattkameror med värme så man ser en fluga flyga, vet du. Så kan, nu behöver man inte ens skjuta prick utan man har sådana vapen nu så att man behöver inte sikta ens. Det är nya tider. Det är farligt att vara militär nu om fienden har sådana grejer också. Eller vara i topp där. Fan och Fi har sånt också, vet du då. Det är förstan till månen också där. Det var ju samma sak. Det var ju det som var drivande. Militären först. Sputniken. Vad fan har Fi för någonting? Vad har kineserna? Vad har de för någonting? De har någonting kineserna som inte vet. Det gäller att ha spioner där borta i Kina. Om inte Wallenberg kan spionera längre i Kina, vet du. Då kan det vara farligt. Och Yankees. Och Nordkorea också. Då har vi våra ambassad är ju där bara för den skull. För att vi ska ha koll, lite koll på vad som pågår. I Nordkorea. Då spionerar vi åt våra storebror. Och det är företagarna. Multinationella bolag. Det är de som bestämmer. Nu kan de snart stämma svenska staten igen. För att nu Biden har alltså Trump stoppade. Det var det där med att storföretagen, multinationella bolag, ska kunna stämma oss om vi gör någonting som inte de gillar. Exempelvis någon fackförening som sätter P för deras makt. Och det har sossarna gått med på nu. De skiter i, de är inga sossar längre utan det är World Trade, vet du. Det är farligt det här, alltså mycket farligt för oss i framtiden. För politikerna, de är köpta allihopa tydligen. En annan som vågar stå emot här nu och säga sin mening. Utan att bli, det blir ju drev direkt vad man ser vad man tycker. För att Skribstedt och Bonnier, de äger ju medierna. Svenska Penn och alltihopa det där. Så det är hårt. En annan gammal pensionär, där kan de ju mula, vet du, med att skicka, det är inga problem. Om man äter fel mediciner nu, vet du, då får man ju... Som tur är så äter jag bara en sort och det ska jag sluta med också för den delen. Jag var ju svartlistad av staten, näringslivet, Lions, Rotary, kommunen med. Jag hamnade på Yxtaholm på särskilt anställningsstötte. Jag fick ju insyn om hur de hade det förr, vet du, näringslivet. De hade sina frillor på Yxtaholms slott. Jag var sugen på 80-talet och jag trodde det fanns en hönsfarm där. Man kunde köpa legohorns. Hönsfåglar. Men det var inte det. Jag fick tag i höns i Slyta där borta mot Eskilstuna till. Det var en dam där som drev upp höns och kycklingar. Nu kommer den, titta. Det går att äta också, de där nötskrikorna. Men det gör de på Malta, vet du. De skjuter alla fåglar. Malteser, vet du. Jag gjorde förr i alla fall. Det är limpinnar. Där gör vi våra pengar nu på Malta, vet du. Eller vem som gör pengarna? Det är väl bankerna som gör pengarna. Det är inte Riksbanken som gör pengarna. Utan det är vi på skuld. Det är så, den ekonomin har vi ju nu globalt. Om det är dåliga tider istället för att starta världskrig, är det inte bättre att alla kommer överens om att nu är vi konkurs? Sen övertar vi den där hanteringen från oligarkerna. Familjedynastiner och som sitter i Bilderberg och då får ju överta deras, de behöver inte ha någon företag längre, aktier och skit. Alltså, de kan inte styra upp världen utan krig. Vi har ju skapat Sovjetunionen eller Ryssland.
Vi skapar ju systemet där med pumpa in aktier och sen tvättar vi pengar. Kalle Bildt måste ha tvättat en jävla massa rubel. Eller svenska kronor. Han satt ett oljebolag i början där, så han var ju kung på det där. Han behöver inte ha sin bankhjälp för det där, för han var ganska, han kan ju det med valuta, ja, valutor alltså. Guldfot. Hej kissen. Nu är de hungriga där ute, nu ska vi gå ut i de havregryn igen. Eller kattmat ska de få. Mina polare. Jag har gammal kattmat som inte får ge skuggan längre. Man får inte ge någon sån här kattmat till vissa katter. Så när det står steriliserade, det är fejk alltihopa. De säger, grosshandlarna säljer massor med mat fortfarande till katter som kommer att bli sjuka. För mycket magnesium i dem. Inte bara magnesium, det är för mycket även den där vad fan heter det jävla skiten som är viktigt för oss allihopa. Titta, ett fiende här ute. Det heter, det är ett grundämne till och med. Så vi har konstgödsel eller... Det heter någonting, jag kommer inte på. Men i alla fall magnesium och sen den andra skiten. Det är för mycket mat i den här torrmat. Katten äter inte torrmat egentligen. Jag ska inte göra det egentligen. Det är inte naturligt för en katt att äta torrmat. Så ni som har kattungar, slå i vatten. I torrmaten, när de är små, så blir de vana. När de är äldre vill de inte ha det där, vet du. Då nektar de inte äta. De är bortskämda katterna, vet du. De behöver inte ha mat överhuvudtaget. Det är bara att man tror att en sulten katt alltså. En driven katt, han går ut och fångar sig flygande byte, flygande fåglar. Det är... Fåglar måste ju hålla sig efter också, annars blir de för många. Det är bara människan som inte förstår det där. Det kan inte bli många som helst vi heller på ett sätt. Ja, det kan vi väl om vi har sånt system som sätter allas likas värde först va. Men det är inte så. Det är inte så. Sant. Det går att äta det här när man vill och man är hungrig. Så. Det innehåller ju allt som vi andra. Det här är väl värre fisk i den här. Kyckling, kyling. Danskarna får ju våra restprodukter i kycklingbranschen med förresten. De får ju. De tar reda på det som inte vi äter upp i Sverige. Kronfågel. Då åker vi med lastbilar och. Om de gör biogas eller minkföda i Danmark. Några gör de med. Det är business i alla fall, för det är lönsamt. Ta lastbilen från Valla och sen åka ner två lastbilar. Det är vid Fredsö. Åker de ner med fjäderfänas hölje. Inte muskler, utan det andra som inte äter upp. Och gör biogas. Jag trodde svenska var driven där, men vi ligger efter där. Och sen har de vindkraftverk i Danmark. De klarar sig nog ganska bra utan atomkraft. Men nu har Wallenberg bestämt i Sverige att vi ska ha atomkraft. Och då är det bara, då vet vi vad som gäller. De får igenom det där. Även fast det blir plutonium lite förbannat. Men de här små kärnkraftverken, det blir samma problem. Men svensken är dum i huvudet, han är obildad. Han tror det drabbar honom själv, vet du. Han är ovanligt obildad för att vara, men det är de friskolorna som gör att de blir galningar. Föräldrarna redan där ska, får inte min son och min dotter bra betyg, då ska vi stämmas, då stämmer vi er, skollärare. Det är väl tre fack i någon lärarskrott nu. Unionens sak och sen är det väl något fack till där som, de har ju rektorfack håller de, sen har de mellanbrajdarna där, det är väl vice rektorer och sen är det väl psykologer och så går de inte in i, det är inte TCO heller, det är SACO. TCO, det är arbetarfack nu, vet du. Rektigare. Björn Rosengren och grabbarna. Göran Perssons bolare. Ja. TCO, vet du. Det. Hela gänget där går ju på skattemedel. Finns väl ingen där som... Ja, det är de som jobbar åt Wallenberg. Krigsindustrin. Det är sant. Krigsindustrin, det är... Vi deltar ju i alla vapenutvecklingar hela tiden nu. De nya gamla vapnen, de här smygbåtarna, smyga och sånt där. Det är Volvo, Penta och fan vet det. Vi kan ju, det skulle kunna gå också att skippa vapenindustrin. Jag trodde det då efter JAS. 50 miljarder och sen alla ingenjörer som blir som om vi inte får JAS-projektet. Men det fortsätter ju med drönarprojekterna här nu.
Och sen Kockums ubåtar. Ubåtar ska man kunna använda det överhuvudtaget i framtiden. Miljön, oljetankers, gas. Ja, de här gasbåtarna, vet du. Smäller de i Östersjön, då jävlar blir det bra smällar, vet du. Med tsunamin också. Det blir fin tsunami om det är sån jävla gaspråm smäller. Det tänker inte svenskarna på. Det är ingen risk, för att vi har ju en massa militärer ombord där som vaktar de där jävla pråmarna. Sen måste vi ha en terminal någonstans också. Det ska väl upp till Norrland. Kan de gå upp till Norrland? Jag kanske kunna göra. En Nynäs, och sen lastar vi om dem och pumpar över gasen. Det är naturgas, skiffergas. Det är fina grejer. Nu ska vi börja bryta. Kommer ni ihåg när vi höll på att jaga olja i Siljansringen och gas? Det var ett jävla hallå, vet du. Nu ska de bara i... De hittar ingen olja. De hittar lite på Gotland. Det var inte lönsamt. De där var gas de hittar. Alla soptippar är fulla med biogas. Det är samma jävla gas. Och den här torverna som släpper ut gas. Metangas och vad fan det är. Och CO2. Ja, CO2 är inte så bra. Det är inte så bra att använda till någonting. Men däremot metangasen. Det går väl för fan att köra bil på. Metan. Det är ju pruttgas. Pluttmobilbilar. Flinta bilar. Jag har tänkt länge på det där med att sitta på skithus och sen köra bil samtidigt, vet du. Men det räcker inte med en bajskorv där, utan det måste vara många skitkorvar. Och sen ska det bli gas också. Snabbverkande. Till motorn. Det får man fundera lite på. Här har vi massor med... Det blir sprit. Etanol. I det här trädet, det är etanolträvet, kan man använda. Det är inget timmer, för det är så mycket grenar på det. Men kottarna kan vara värdefulla för framtida svenska kottodlare. Får det bra gener i trädet. För de blir så här stora, de här gamla, fina. Hur gammal är han? Så jag vet inte, det går att tårsinga på en. Så det finns ju... Kanske be någon sån där trävårdare komma hit och ta årsringar på. Bara tål och titta hur gammal han är. Och sen om han är rutten också. Han eller hon. Eller hen. Jag är imponerad varje gång jag är ute och pissar på morgonen. Titta vilket jävla trävet. Om man går ut och pissar. Det ska man göra på sommaren. Annars är man jävla lat. Alltså. Det är bara jag som kan göra det. Då kan jag inte göra det i städerna, vet du. De får ju inte det heller förresten. Då blir de kriminella. De blir inlåsta på vatten och bröd. Eller fotbojer eller något sånt där. Det ska byggas fängelse nu också. Var det 5 styckna till? Men det är något annat de ska bygga. Det heter inte fängelse, det heter något annat. Och sen mera poliser, säger de. Ja, det har väl att göra med att det håller på att krackelera samhällena överallt. Och sen har de här hotellrörelserna med inhägnade områden, all inclusive, vet du. Då kan man åka dit, vet du, och sen glassa runt. Man träffar inte människor man ska träffa som turist. Utan man ska bara åka dit och glassa. Helt sjukt. Men det är väl så det får man skylla sig själv. Jag åker dit och turister någonstans på det där sättet, alltså. För det ska vi inte flyga så mycket, säger de heller, alltså. Lagom är bäst. Men det är också ett problem. Vissa, de till och med har bonussystem kvar. Har inte SAS där fortfarande. Ju mer du flyger, desto billigare flyger du. Ja. Eller britterna, Aussies, Australien. Jo, första klass måste vi ha, för att annars så blir andra klassbiljetterna så höga. Så ingen har råd att flyga. Ja. Ja, det stämmer ju kanske, alltså. Som första klass inte har, om inte det finns, så kan inte andra klass, de har inte då flyga, engelsmännen. En ordning där, vet du, över det, till Australien. Den stora fångön i Australien, Tasmanien. De skickar ner folk dit, vet du. Det är ingen snack om det. De skickar dit dem, alltså oskyldiga bara. Nu ska de åka dit till fångön. Och nu överlevde de där långa... resorna, det var ju långa resor. Sen gick de väl i land kanske i Johannesburg eller nej, i Cape Town eller någonstans. Ja, det var ju portugiserna som visade dem vägen runt där också. Britterna, vet du. Jävla
system vi har alltså. Det är, jag är inte fel emot folket, utan det är systemet. Det är ett jävla system. Sen var det någon svensk för 2006. Han drog väl till, han var ju minister ett tag. Han tyckte vi skulle börja dubba folk i Sverige med. Igen. Det är moderater, vet du. Dubba är fint, vet du. Det kan Wallenberg göra också. Frimurar, då sitter det frimurar i sekten. Och där har du ju också ordning och reda. Det är hierarki där. Då har de väl, det är väl familjedynastier som styr frimurarorden också. Tempelriddarorden om inte annat. Det är ingen insyn där. De äger ju allting alltså. Skitsamma. Det är farligt att hålla på och snacka skit om dem med. För snart kommer väl chakalen nummer två liksom. Chakal, vet du, och mularen. Det var bara hjärtinfarkt, säger de. Det går att fixa det nu för tiden. Det var ungefär så Kryger. Han var ju inte kollad. Han kom hem, vet du. Han kan inte skjuta sig själv. Det är omöjligt. Kulhåle. Men Kryger, han var inte kollad. Vem tjänar pengar på Krygerkraschen? Så kom det ett världskrig efteråt också. Det är sant. Hej kissen. Det är tufft, det ligger han i gräs. Han vill inte bli blöt, men nu blir han blöt. Han blir ren då. Han blir ren i vattnet. Kiso. Bidu. Vi lekar nu. Ska ta fram kaspöt. Jag har ett kaspö här borta också. Ska ta fram det andra kaspöt. Ska man kasta, men han går inte på det. Har man kattungar, då kan man sätta på grejer på ett kaspö och så leka med dem. Så lär de sig att jaga, vet du. Jag tar upp det. Kaspö med körk och blysänk eller något sånt med bly behöver inte vara, men någonting som flyger. Mito. Han har ju span på de här grejerna där borta nu där nere, vet du. Det finns ju mat, flygande stekar. Nu kan vi där, hej då.